Mark och miljödomstolen har godkänt Köpings kommuns ansökan om tillstånd för den planerade VA-anläggningen längs området sydost om Köpings tätort som går under samlingsnamnet Norra Mälarstranden. Därmed godkänns även den miljökonsekvensbeskrivning som tagits fram för kommunens räkning i ärendet. Domen som meddelades av Nacka tingsrätt på fredagseftermiddagen innebär kortfattat att Köpings kommun nu enligt miljöbalken getts tillstånd att bland annat lägga ner cirka 8 km VA-ledningar i Mälaren samt uppföra anslutande anläggningar för VA-systemets drift. Vidare ges spans från föreskrifterna för naturreservatet Lindeberget Väst och även spans från strandskyddet i berörda områden. Arbetena med VA-systemet och den vattenverksamhet som omfattas av domen ska vara utförda senast inom fem år räknat från dagen för lagakraftvunnet tillstånd. Ungefär 250 fastighetsägare berörs av den planerade VA-anläggningen vilka beräknas få betala mellan 200 000 och 300 000 kronor per fastighet. Den nu aktuella miljödomen kan överklagas till Mark och miljödomstolen inom tre veckor från den dag domen meddelades.